Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Planet Zoo på svenska. Idag ska vi göra ett väldigt stort bygge där vi bygger en bondgård som kommer täcka en väldigt stor del av sot. Så jag börjar med att märka ut vart gränsen för bondgården ska gå. Och jag börjar att mappa ut det, men efter ett tag så kommer jag märka att jag vill ha den ännu större, så den kommer att följa hela älgens hägn på den sidan av mitt zoo. Vi sätter ut en habitatsport för att se hur stort hägnet blir, och sen så sätter vi ut ingångar till gästerna så att de kan gå. Och som ni ser här så måste gästingångarna vara en bit in. Så därför så kommer jag att få göra om min gräns och sätta en gästport lite längre in. För den kan inte sitta precis in emot en gångväg. Så jag har en grov skiss över hur jag vill att gästerna ska kunna ta sig runt. Det kommer även att finnas hygienstationer på den här bondgården, vilket betyder att gästerna kan gå in och gå precis där de vill för att klappa djur och så vidare. Då var det dags för lite personalbyggnader som alltid är bra att ha i anslutning till sitt hägn och så nära porten som möjligt. Som ni alla vet så gillar inte gästerna att personalbyggnaderna är för nära hägnet, eller för nära där de går, skulle jag säga. Så jag sätter dem en liten bit ifrån där gästerna kan gå. I början här så använder jag samma vägg som på min entré, men jag kommer senare att ändra den för att passa in bättre med restaurangen som jag bygger inuti det här hägnet och temat på den delen av djurparken helt enkelt. Men det är ganska lätt att byta ut senare. Det enda som är jobbigt när man gör någonting för att sedan byta ut det är att det kostar lite pengar, men det är inte så mycket. Så det är ganska lugnt. Och eftersom jag vill ha med vattnet från tidigare hägn för att slippa köpa en ny vattenreningsanläggning, så tar jag bort vattnet i älghägnet. Jag tar ut ungefär en rak linje där jag kommer att vilja ha mitt vatten inne i bondgården, och sen så jobbar jag mig bortåt under jord med att platta ut. Här behöver inte vara snyggt för det är aldrig någon som kommer se. Men när man väl har hittat sin väg ut så kan man fylla på med vatten. Och det är ju precis som jag har gått igenom i tidigare videos, bara för att slippa ha fler vattenreningsverk så kan man använda sig av befintlig vattensamling. Så ja, är det enklare helt enkelt. Man slipper att ställa ut fler vattenreningsverk. Jag har fortfarande inte breddat min bondgård som ni ser. Det är fortfarande gränsen som jag satt ifrån början. Jag kommer snart att inse att det är för litet. För jag kommer vilja ha kor, getter och får inne i den här bondgården. Så kommer vi bygga med grisar och höns i ett senare avsnitt sen. Jag tar bara stolparna som jag har satt ut för att märka ut ungefär vart gränsen går och flyttar dem
så kan jag bygga vidare på bondgården därifrån. Så jag följer gränsen av älgarnas hägn för att veta hur bondgårdshägnet kommer att bli. Och det spelar inte så stor roll att det inte är en rak linje för tillfället. Det är lätt att fixa senare sen när man väl har satt ut ett staket. Så nu gäller det bara att göra hägnet större. Och ta bort väggarna, eller de genomskinliga väggarna som är på den gamla gränsen. Nu tycker jag inte riktigt att de här stora träpelarna passade in till den tanken jag hade med staket. Så därför så tar vi bort alla dem och ersätter med några andra staketstolpar. Och då får man prova sig fram, hitta där man själv tycker är snyggt. I det här fallet så valde jag att gå på vita stolpar med en tvärliggande planka, eller några stycken, så att det blir som ett staket. Och eftersom den här inte riktigt täckte stolpen från porten så fick jag sätta 2 stycken bredvid varandra eller lite överlappade för att det skulle täcka stolpen från grinden. Och sen följer man bara sin lilla osynliga barriär. Och så gör man så runt hela sitt hägn för att göra klart. Det som jag gillar med de här träplankorna, det är ju att man kan byta färg på dem till precis vad man vill. Men en svensk bondgård tyckte jag vitt staket skulle passa ganska bra. Och för att få samma höjd emellan varje staketstolpe så satte jag en liten träplanka till av samma typ nästan. Roterar och sätter in emellan bräderna, för då vet jag att det är samma avstånd emellan varje planka på höjden sen. Och sen är det bara att radera de plankorna som jag haft för att mäta ut avståndet. Ibland kan man markera flera, ibland så vill den inte riktigt det och då får man gå in och markera en och en. Sen är det bara att kopiera, klistra in och göra så runt hela ditt hägn. Och så kollar du så att den osynliga barriären är på utsidan av staketet.
så att djuren inte kan rymma. Och när du har gjort det, då är det dags att sätta in våra första djur. Så här kommer de springandes. Jag kollar så att de kan röra sig över hela hägnet och att de inte kommer ut någonstans. Det gör de inte i det här fallet, så då är det ju perfekt. Jag kollar även de andra djuren så att de inte kan rymma heller, för det är ju olika höjdkrav på kor och får och getter. Sen är det viktigt när man väl bygger in i hägnet sen så att man ser till att stenar och saker som djuren kan gå upp på inte är för nära gränsen, för då kan de ju ibland rymma. Och det vill vi inte. Som sagt, att gästerna ska kunna gå fritt inne i hägnet för att klappa djur och så vidare, så måste man sätta ut hygienstationer. De här märkte jag efter ett tag att de måste sitta på insidan av hägnet, för jag sätter de här som ni ser i början på utsidan. Och märkte då efter ett tag att nej, det går inte alls, utan jag måste flytta in dem innanför portarna för att det ska funka. I början ville inte gästerna gå in, och när de väl ville gå in så ville de inte gå fritt och klappa djuren, utan de följde stigarna som finns genom hägnet. Men vill man att de ska kunna gå fritt och klappa djur och så vidare, då gäller det att flytta in de hygienstationerna innanför hägnet. Så där, då börjar gästerna att knalla in, och dags att sätta ut lite leksaksstimulans och matstimulans till djuren. Återigen, ös på. Gör ingenting att det blir för mycket, hellre för mycket än för lite, eftersom de kommer att få ungar senare, så kommer det att behövas mer och mer både mat och lekstimulans till djuren. Så kör på så mycket man bara kan. Hellre för mycket än för lite, tänker jag. Och om du ska sätta in saker som ändrar på hur naturen ser ut, som du ser att det där trädet ville sänka naturen, då sätter man in en vägbit och sen ställer man dit där man vill ha. Det stora trädet var för stort som du såg, men det lilla trädet, då ändras ingenting av naturen framför trädet. Jag gör samma sak här, jag sätter ut en liten bit väg, sätter dit mitt träd och sen så tar jag bort vägsnutten och naturen är kvar. Sen vill ju mina djur ha ganska mycket gräs, så jag ändrar hela habitatet till gräsmark innan jag fortsätter. Så där, då går vi över till att bygga en liten restaurang här inne i bondgården. Så jag börjar med att sätta ut där jag vill ha restaurangen. Jag sätter ut en vägbit för att koppla samman med vägen som gästerna går. Går in i gruppen för restaurangen och väljer den vägg som jag vill ha. I det här fallet vill jag ju försöka skapa en liten laggårdskänsla i hägnet så att det blir en rödare färg på byggnaden. Och sen vill jag under restaurangen bygga en liten
ett litet hus för mina djur ska kunna gå in och lägga sig och helst kunna vara i fred ifrån gästerna. Men som jag senare märkte så kan gästerna också gå in till dem och titta på djuren när de ligger och sover. Eftersom man är i en grupp så är det ganska lätt att bygga fyrkantigt och snyggt. Ibland gör man lite fel, men det är bara att radera och gå tillbaks och göra om. Jag vill ha en liknande känsla på restauranghuset som jag har på mitt personalhus där borta. Och det är därför jag kommer gå tillbaks och ta bort den arktiska träväggen som just nu sitter på personalbyggnaden och göra den till ett rött trähus också. Det är ju inget måste att bygga temavis, men jag tycker att det kan vara lite roligt att följa samma tema genom olika hägn och ställen genom mitt zoo. Fortsätter sedan med att sätta dit en bit golv och ett bord och stolar för att sedan sätta dem i en grupp och kopiera dem till så stor uteservering jag har. Eller som jag vill ha. Man kan ju sätta dem direkt bredvid varandra så blir det en liten mindre yta. I det här fallet så gör jag ett mellanrum emellan varje bord så att jag sätter dem diagonalt som ett rutmönster ungefär. Och sen så kommer jag att ha glastak emellan varje del här. Så att man kan gå runt på restaurangen och titta ner och se om det simmar något djur eller liknande under restaurangen. De är ofta lite högre än de andra takdelarna, så jag börjar med att sätta ut allihopa, markerar dem sen och delar dem ifrån gruppen så att jag kan röra dem fritt. Och sen sänker jag ner den så att de kommer på samma nivå som det övriga golvet. Det blir också en ganska snygg skuggeffekt under uteserveringen tycker jag. Så vill jag ha någon form av avgränsare ut ifrån uteserveringen. Och de här svarta, eller de här plastbitarna, de är inte alltid svarta. Jag tror de är från början är lila, men de går att ändra till vilken färg man vill. De är perfekta att använda sig av. Jag gör några stycken och sen så duplicerar jag bara och jobbar mig vidare. Så slipper man sätta ut en och en hela tiden. Så där gör jag runt hela uteserveringen och även runt fönster och dylikt på själva restaurangen. För att det inte ska se helt onaturligt ut att uteserveringen bara hänger i luften så går jag in och lyfter bort hörnbitarna från gruppen så att jag kan
markera alla hörn och bygga pelare så att det ser ut som att uteserveringen vilar på någonting. Det skulle se väldigt märkligt ut om den bara var upphängd i luften. Sen om man ska vara helt riktig så kanske man borde haft lite stötter i mitten och så vidare, men det struntar jag i faktiskt. Däremot så tycker jag om när det inte ser onaturligt ut att saker hänger i luften hur som helst. Så tar jag bara samma delar som jag har använt mig av och gör en dörrkarm till vilplatsen för mina djur. Här har jag satt ihop 2 stycken med varandra och bara duplicera dem. Vill man spara lite tid så kan man ju göra 4 eller 5 i rad eller fler och duplicera. Så går det lite snabbare. Bestämde mig även här för att det blev lite för lite med en sovyta för dem. Så därför fortsatte jag och gjorde en likadan sovyta bredvid. Och då kan jag ju kopiera hela den där porten och duplicera den. Så går det lite snabbare. Jag skulle även kunna ha haft med sidan direkt, men det gjorde jag inte. Eftersom marken är lite lägre på den sidan så kommer man behöva komplettera med några block till. Och sen är det bara slänga dit ett tak och några lite halm att sova på och sen är djuren nöjda. Och glöm inte att gå in på din restaurang och koppla bord. För annars så är inte restaurangen öppen. Man går bara in och trycker på välj närmaste så väljer de automatiskt de närmaste borden som finns. Du kan ha 20 stycken bord på din restaurang. Om du vill att de ska stå bredvid varandra eller om de ska stå lite utspritt så här. Det gör man ju som man vill.
Det du ska komma ihåg är att de får inte vara mer än 20 meter ifrån restaurangen för att de ska kunna kopplas. Så man kan inte ha en restaurang här och sen ha servering på till exempel andra sidan vattnet eller längre än 20 meter så att säga. Sen är det bara små fix kvar och sen så är restaurangen färdig. Ett litet staket i samma tema som runt hängnet eller runt bondgården. Då kan jag bara använda mig av samma trädelar som jag använde till mitt staket. Och samma sak här, det är bara att kopiera och klistra in. Så blir de på samma höjd och samma avstånd ifrån varandra. Väldigt enkelt att göra. Framförallt när man bygger någonting fyrkantigt. Bygger man någonting lite mer runt, ja då är det lite mer avancerad byggnadskonst. Jag har en tanke på att göra en till serie på den här kanalen där jag bygger i sandlådeläge istället. Alltså jag tar bort alla variabler som ekonomi och djurvälfärd och så vidare. Och där i så kommer jag faktiskt bygga en berg- och dalbana som kommer bli extremt jobbig. Det tog över 5 timmar att bygga den. Men där kommer jag visa lite olika sätt att bygga med svängar på raka byggnadsdelar. Så där då var restaurangen färdig och ska bara sätta dit en dörr och kanske en liten skylt ovanför dörren för att visa att det är en liten bistro. Och det som är bra med de här dörrarna som sagt är ju att gästerna kan gå rakt igenom dem. Det ser lite konstigt ut, men det funkar. Kom ihåg bara när du sätter ut sådana skyltar som man kan skriva på att skriv först innan du till exempel sänker in den i fasaden, för det är väldigt svårt att trycka på den när man väl har satt in den i fasaden. Så där. I anslutning till restaurangen så är det väl bra att ha lite toaletter. Och vi kör dem i samma tema som vi gjorde restaurangen. Återigen, det gör ingenting att man sätter en väggdel. Gästerna kan ändå gå in genom väggen in till
I det här fallet toaletten. Vi ser att det inte finns någon el just nu, så därför måste jag bygga ett nytt elverk för att täcka den där toaletten. Gästerna bryr sig inte ett dugg att det sitter en toalett eller ett elaggregat där borta. Använder mig av samma tak som på restaurangen. Sen en liten toalettskylt. Kollar så att den är ungefär i mitten. En liten informationstavla att man inte ska glömma att spola toaletten när man är färdig. De här skyltarna har jag gjort själv. Jag har ett avsnitt på min Fix och Tricks-kanal där ni kan gå in och titta hur man gör sådana skyltar. Där visar jag även hur man kan göra andra typer av skyltar som informationstavlor eller skyltar in till ditt zoo och så vidare. Nu när det är dags att sätta in lite stenar och natur och träd och allt vad det är, då kommer jag att snabba på videon lite grann. För det här är ju bara att placera ut där man själv tycker att det blir bra. För att spara lite tid på mina klipp så får jag ibland fuska lite för att inte videorna ska bli för långa helt enkelt. Det är inte alltid man orkar med att titta i en timme på en video, utan jag försöker att göra dem så effektiva som möjligt, men det är väldigt svårt också. Men just här kommer jag att snabba på lite med byggnadsprocessen så sparar vi lite tid i alla fall.
Och som vanligt när man bygger, det händer mig rätt ofta, det kanske händer er också, att man går tillbaks och kollar på det man har gjort förut och känner att nej, här får vi göra om lite för att det ska bli snyggt. Så det kommer jag göra med personalbyggnaden här tills jag kände att det här blev det snyggaste som det kunde bli av just det här. Plus att djuren får en lite mer naturligt skyddad miljö när de vill gå och lägga sig lite och vila och få lite skydd ifrån regn och snö och så vidare.
Som ni ser så har jag gjort vägarna lite bredare för att slippa att folk ska gå och trängas överallt. Sen kan man ju ändra lite färg för att det ska passa in vad djuren vill ha också. Så kan man ju ta bort lite sand och göra lite mer gräs och så vidare. Allt eftersom. Men nu tycker jag att vi tittar på hur hängnet blev. Jag har inte gjort något mer avsnitt efter det här. Jag har inte spelat någonting efter att jag gjorde det här hängnet. Så det finns inget nästa avsnitt efter den här lilla videon. Men vi får se helt enkelt vad vi gör då. Jag är lite sugen på att bygga till lodjur. Men vi får se vad vi siktar på. Men som sagt, här kommer en liten video över hur det här hängnet blev. Gilla gärna videon och följ kanalen så får du en notis när jag släpper någonting nytt. Jag försöker att få ut ett avsnitt i veckan åtminstone. Det är mycket att styra med familj och jobb och sådär. Men jag försöker i alla fall få ut ett avsnitt per vecka. Tack för att ni har tittat idag. Hoppas att det hjälper till i ert zoo. Tills nästa gång. Ha det!